Nej! Skynda! Det där var sjukt. Det här med tankeläsning är ganska fascinerande och vad man skulle kunna göra om man faktiskt kunde läsa tankar på riktigt. En leksak kommer jag att tänka på och försöka sända till dig. Och när du har bestämt dig för vilken du tror att jag tänker på, så skjuter du den aningen framåt. Okej. Okej? Yes, då tänker jag intensivt en av de här leksakerna just nu. Ta handen och skjut den framåt. Playmobilgubben. Okej. Okay. Jag tänkte på bilen. Nej! Först. Sen, Naida, ändrade jag mig. Jag tänkte också på bilen först. Fast alltså inte... Men sen ändrade både du och jag oss. Du satte den. Vi skulle kunna ta det här steget längre. Mm. Jag vill att du bestämmer dig för en leksak som du hade när du var liten, som du gillade. Erik, du väljer själv, men jag vill att du fokar på en leksak från din barndom. Jag skulle vilja att du föreställer dig att du är så där liten igen, att du leker med den här leksaken, att du känner hur det känns. Och hålla i det här flygplanet. Och nu bara ploppar det här plast. Sagoslottet. Ja, men skynda! Vad fan! 1964. Ja. Ja. Fan, vad sjukt. Det kändes som att alltså, han grävde i mitt psyke. Han var inne i min hjärna. Jag tror inte ens det finns bilder på mig med det flygbladet. Det där var jätteäckligt. Kissen var inte så bra. Fan, vad äckligt! Jag har ingen förklaring alls till det här. Det här är bara konstigt. Det här är så sjukt. Förlåt, jag typ skrek honom i ansiktet. Det var inte alls snällt.